Hon har lagt sitt hår. Hon är blond och hon är 19 år. Och hon tar ett glas vin när hon gör sig fin i sitt rum. Röda klänningen är ny för dem. Nu ikväll så ska hon ut på stan. Hon spelar musik medan hon målar sin mun. Och kvällen den är ung. Hon tar en taxi till en nöjesklubb. Dit hon ringt ikväll och bokat på. När hon sätter sig ner kommer någon och ber om en dans. Han verkar trevlig så hon svarar ja. Följer lätt, han dansar bra. Och hon kryper in till. Och hon känner sitt hjärta mot hans. Orkestern spelar